Hej allihopa! Luke är här igen med en ny reaktionsvideo. Det känns som det var jättelänge sedan Det är typ en vecka sedan Ja. Ja men Jag kan säga att det här är inte reaktionssöndag direkt. Den är uppe på söndag, men jag kallar inte det här för reaktionssöndag idag. Det kanske blir nästa sö söndag. Jag kom på att det är söndag ja men jag tänkte inte på att det var reaktionssöndag. Men... Visst struntar i, idag är det inte reaktionssöndag. Nej, vi tar det nästa söndag om den nu blir, vi får se helt enkelt. Ja, idag ska vi lägga på crincya foto. Foto och sånt. Ja, ah, det yeah, Ja. Ah. Ja, ah, jag vet. Det Ja, ah, jag vet inte. Kommer du ha mina videos när jag gjorde min... Om ni kommer ihåg videon. Min första cringe vlogg jag gjorde för ett tag sedan. Jag kan tycka att den var lite cringe och sen quizme.se är lite cringe. Och Sen gjorde jag ett cringe för ett tag sedan. Men nu ska vi kolla på cringe bilder. Nu kör vi. Alltså det här är ju crin cringe tycker jag. Man kan inte ha cringe på ett munskydd. Bara för det är dessa tider och det är munskydd behöver man inte ha ett cringe, cringe-ordet på munskydd. Jag tycker det är lite dumt. Lite dumt att ha det. Det är li lite pinsamt. Varför har man ordet pinsamt på engelska på ett munskydd? Samma sak om man skulle ha virus på munskyddet om någon i sin familj har gått bort. Hur dumt låter inte det? Alltså det är lite dumt tycker jag. Jag förstår inte de här människorna riktigt. Åh, oh, det är så... Mm, oh. Jag vet inte, jag blir, jag blir ju galen. Varför gör folk så här? Man kan inte ha ordet cringe lite pinsa. Tänk om det där var min mormor, moster eller någon annan. Eller någon typ syster som hade det. Jag hade skäms hade jag gjort då. Om någon i min släkt hade Jag hade skäms. För, om någon hade ordet cringe på munskyddet i dessa tider. Nu är munskydd bättre det är ingenting alls på säger jag. Men ordet cringe? Nej, välj något vettigt. Människa du som har det. väldigt vettigt, snälla. Det går sig inte för. Jag blir bara liksom lite småirriterad. Ja, det förstår. Ja, vi hoppar över till bild nummer... Nu ska vi se, bild nummer två. Nu ska vi se vad vi hittar den. Ja, och det är någon från Attorup på Barnkanalen. Alltså, vad är, det? vad är meningen med det här? Varför gör man om den så? Kan man inte bara förbättra färgerna eller någonting? Jag förstår inte på den här redigeringen. Det är väldigt konstigt. att se inte. Vad är det But, uh, this, jag vet inte vad det betyder. betyder, betyder ja, betyda, men, alltså, men jag har ingen aning vad det betyder men... du photoshoppar så? Det är bara cringe så. Jag vet inte riktigt men det är bara... Ni som photoshoppar så, ni kan vänta lite och fråga hjälp först innan ni gör det här. Det är tips från mig om ni ser den här videon. Det är tips, kolla upp något som är bra på redigering på foto och sånt. Tips, så får ni tips på hur ni ska göra era foto mycket bättre. Den här tycker jag bara var dåligt gjord. Förlåt om jag blir så här. men det är bara för att så här kommenterar jag. Jag liksom gillar att kommentera och klaga och sånt. Så här ser den ut. Ja, jag förstår inte. Jag förstår inte. Vad är syftet ens? Försöker den göra det cringeigt eller vad vet jag? Ja, jag vet inte. Det är fint, så galet. Ja, men nu kommer vi till en icke-tecknad. Nu kommer vi till någon person. Som är typ en, en moster eller någonting. bara. Vem gör det här fejset undrar jag. Har ni sett den här personen kan ni kommentera. Om du ser den här videon personen, varför gör du det där fejset undrar jag? Om, du, om det här var min mamma eller moster eller någonting. Eller någon syster eller någon som är lite äldre. Eller typ någon mormor eller någonting. Eller en typ en lärare eller någonting. Så hade jag skönt för det ansiktet. Om någon hade tittat här. Jag bara va? Alltså det är så pinsamt. Vad är det för tröja också undrar jag? Vad är det för höring, Det ser ut som typ jättedåliga julkuls... Ören hänger, som hänger på öronen ni vet. Och vad är det för hår nu? Håret får hon ha men jag undrar vilket... Vem som bär det håret. Undrar jag. Jag vet inte, det är ljus här för att det var lite cringe. Ah, jag vet inte. Ah, förlåt om det blir så här, men. Jag gillar att klaga på bilderna men det är bara för att folk gör lite märkligt ibland tycker jag. Ja ah, det, det är så konstigt nu för tiden. Man vet inte vad folk gör nu för tiden. Är det det de sitter och gör på sina fritider? Det undrar jag. Vi hoppar till bild nummer fyra. Kommer vara lite dumt, var beredd. Det här ska ni inte göra, guys. gör inte här som de gör. Var rädd om er, skrik inte med mycket här högtalare. Det är väldigt skadligt för öronen. Och det. Var rädd om er hörsel och allt. Det är samma sak om man lyssnar med hörlurar. I högsta volym. Med jättehög musik. Var rädd om er hörsel. Annars kan ni skada öronen och tappa hörseln. Och om några år så känner ni att ni inte hör så mycket. Så var lite rädd om er ni. Man gör inte så här med så här högtalare. Det är väldigt riskabelt för öronen. Och man ska inte skrika med såna heller. Då tappar man röst och sånt. Och man ska helst inte göra så här som de två gör. Jag tycker det är lite dumheter. Ni två som gör det. Snälla, gör det bara inte. Jag fattar inte, vad är syftet? Vet ni vad syftet är? Får ni gärna kom lämna en kommentar. Jag förstår inte syftet riktigt. Nej, vad är syftet? Vad är meningen med sånt här? Ah, jag fattar inte. Ja men det var de här bilderna jag ville reagera på idag. Gilla och kommentera och prenumerera. Och gör inte som de två gör ni ser. Kommentera om ni vill se mer cringe be. Så här som jag pratar är jag som kommenterar. Lämna inte något dumt tillbaka, det till, är så här kommenterar jag. Jag de här Simulisette ibland det kan bli lite cringe. Ja, yeah. jag håller med honom ibland. Då får jag tacka för att ni har tittat på den här videon. Gilla, kommentera, prenumerera, spring, prenumerera och dela som missar ni säger vid video. då.